är kungens marknad, hans hantverk, sång och musik. Ekdungens marknad fanns hantverk, sång och musik. Och en busslast med danskar som gjorde den sommaren så rik. Vi njöt av de soldränkta baden i den lilla sjön som har svalkat förut. Vi såg smeden få tillrätta slagen och hur tunnbröden kavlades ut. Vi är nära nu. I ljus sommarnatt fick vi lära en urnordisk dans. Främmande danskar med guldhår, vi var som i trans. Vi sjöng och vi gjorde små turer, minns inte hur, men vi höll i varann. Och aldrig ska känslan försvinna av den magi som vi alla förnam. Vi är nära nu. Vid levande eldar berättas om människor, om stjärnornas tecken och förfäders vandring på jord. Våra hjärtan och lyser, vi värmer allt som delar vår tid. Och vi smälter alla känslor som fryser, glömt all oro, rädsla och krig. Vi är nära nu. Vi gungar och tonen är upprymd och fri. Vi fyllt våra sinnen med samklang. Här är glädje, stark energi. Och vi tömt våra hjärnor på tankar och låter tiden få fara förbi. Vi är nära nu.